Välkommen till vår studion, Marina Jogmark. Stort tack. Lektor vid Linnéuniversitetet. Stämmer bra. Berätta lite grann, vad gör en lektor i ekonomi på museernas vårmöte? Ja, men jag är ju här som en nyfiken och intresserad forskare. Jag driver ett forskningsprojekt tillsammans med kollegor vid Linnéuniversitetet som handlar om det entreprenöriella museet. Mm. Så vid ett sånt här tillfälle får ju jag möjlighet att lyssna in. Vad är det för frågor som är angelägna för branschen? Vad ser man för utmaningar eller har för slags förhoppningar. Mm, mm. Så utmärkt tillfälle att verkligen lyssna och delta i goda samtal. Berätta lite grann om det entreprenöriella museet, det här svåra ordet. Det är svårt. Ja. Jo, men detta är en del av ett större forskningsprojekt som heter Innovativt kulturentreprenörskap i samverkansforskning. Ett projekt som är finansierat av familjen Kamprads forskningsstiftelse i 5 år. Och där driver jag då särskilt det entreprenöriella museet. Så tillsammans med 5 samverkanspartners, museer, så har vi identifierat utvecklingsprocesser i respektive verksamhet då. Att följa, att vara med och ställa frågor om förnyelse, utveckling, så hitta nya sätt att kombinera resurser, relationer för att på något sätt pröva på ett nytt slags arbetssätt eller metod. Och ni har 5 museer som ingår i det här projektet. Ja. Då har vi Kalmar läns museum, Kulturparken Småland, det är Kalmar slott, Blekinge museum och Sagobygden. Mm. Hur pass vana är museerna med att prata om entreprenöriella frågor eller i entreprenöriella termer? Ja, jag skulle säga att museer är entreprenöriella hela tiden i sin praktik. Sen så kan det ju handla om vilka ord man sätter på det. Det kan ju handla om att tänka kring förnyelse eller nya kombinationer eller att göra sig relevant, så att säga. Och där är det ju inte... Det är ju en slags kreativ organisering. Och det är de ju väldigt vana att prata kring. Ja, det är de, ja. Verkligen. Men behöver man bli bättre på det här? Vi hörde ju en ekonomiprofessor prata igår om marknadisering och så, i sådana termer. Behöver man bli bättre på att tänka på det sättet? Ja, jag tänker i en tid där anslag minskar och krav på nya intäktskällor liksom ökar, så är ju museerna i ett läge där de behöver tänka entreprenöriellt för att kunna förverkliga de här, alltså det sociala entreprenörskapet, att kunna realisera idéer som kanske ligger utanför anslagsbudgeten. Så det är ett nytt sätt att tänka kring alltså ekonomi och kultur. För många av våra museer har anslag men också en hög del egen finansiering. Och det var någon i paneldebatten som också satte ord på detta, att då kan det handla om att tänka balanserat kring vad kan vi ta betalt av i ena änden för att finansiera sånt som kostar men som vi kanske inte kan ta in som en intäktskälla då. Så mycket sådana diskussioner. Ja. Hur länge pågår det här projektet? 5 år. 5 år? Ja, och vi har hållit på i ungefär 1 år. Ja. Och vad hoppas ni att det ska leda till? Kanske nya sätt att prata kring sina affärsmodeller. Att få det språket att liksom tänka entreprenöriellt. Nya idéer om att, hur man kan tillgängliggöra kulturarvet. Ja, väldigt spännande. Vad tänker du titta på i eftermiddag?
Nu, jag kommer precis från det här Street Museum. Ja. Alltså den är alldeles uppfylld kring. I eftermiddag så ska vi vidare på en workshop på Värmlands museum. Och det handlade om att synliggöra barns berättelse på flykt. Ja. Mm. Spännande. Marina Jogmark, tack så jättemycket för att du tog dig tid att komma hit. Stort och för att du ville prata. Tack så mycket.